Hallå, hallå! Välkomna till Kungens akvarium och fredagsklippet. Denna vecka så har vi tagit in massor med snäckor och räkor framförallt, men jag tänkte också att vi går igenom lite andra roliga fiskar som finns i butiken. Så vi börjar första karet här. Den lilla roliga rackan. Heter, kallas för malaysisk halvnäbb. Den ska landa runt 8 cm, så vi är inte riktigt där än, men vi är ganska nära. Utöver det så är det en fisk som oftast håller till vid ytan eller mittenskiktet. Ganska livliga av sig. Lite roligt om man vill ha en annorlunda touch i karet. Här har vi en räka. Det är Blue Dream, kallas den varianten. Vi har ganska bra antal med dem. De är väldigt, väldigt blåa, lite mer åt det mörkare hållet. Superfina verkligen, men det finns för de som vill ha. Vi ska även ha samma här med Red Sakura. Också väldigt intensiv röd som ser här. Helt fantastiskt. Vi har även Brotia Herculea White. Det är den vita snäckan med lite spinnande skal som ni ser där. Väldigt, väldigt fin om man vill ha lite kontraster. De har lite mörkare kar där. Den ska landa upp mot 8 cm cirka. Har inte överdrivet många, men det ska finnas. Här har vi en till lite vitare snäcka. Den här kallas för Wizard White. Den blir lite mindre. Den landar runt 6 cm. Lite annorlunda skal. Men även den är kanonfin. Och de har vi lite mer av. Här kör vi en klassiker. Det är Helena-snäckan. Det är en snäckätande snäcka faktiskt. Så att om man har snäckproblem med lite bös- och skräpsnäckor så kan man ta in den här. Så äter den upp dem ungefär en per dag, brukar man säga. Landar de cirka 2 cm. Det är även bra, det är även ett bra gäng med Crystal Red, Crystal Black räker. Väldigt, väldigt bra gäng med dem. Samt vi har även tagit in smaragdrasbora. Vi har inte överdrivet många kvar. Men det är en stimfisk som lever i lite lösare stim. Blir 2 cm som max. Utöver det så är de fredliga, livliga. Och de är lite mer åt det grönare hållet lyser de lite åt. De är supertrevliga verkligen. Här uppe har vi en Riley-räka, kallas den här varianten. Har vi också ganska bra antal med. Har vi här fyllt på med ett bra gäng med Tylomenia Yellow Spot-varianten. Blir lite större, de landar ungefär runt 8 cm. Men de har superfint skal och det är verkligen en superbra snäcka. De har vi väldigt gott om, så att det är ingen fara på den fronten. Annars har vi här, det är räkor som vi aldrig har haft i butiken innan. Just den här varianten kallas för Kabina Blue Steel. De bredvid är också Kabina Galaxy Pinto, heter varianten. Och slutligen så är det även Kabina Red Ruby och Wine Red. Så vad, vi har inte överdrivit många av varje sort, men jag hoppas att det ska räcka i alla fall. Utöver det så har vi Blue Diamond och vi har vanliga röda räkor. Det är även ett litet gäng med dvärgkulfiskar. Simmar runt samt ett bra gäng med Corydoras pygmeus. Vi ser de sitter och tar det lite lugnt där. Svampfiltret. Även snäckan som ni ser. Det är elefantsnäcka. Varianten är White Spot. Utöver det har vi lite skalarer. B-color. Här är lite dvärggramis, koboldblå och här nedanför
har vi Scalar Bulgarian Seal Point, kallas den varianten. Simma tillsammans med lite Apistogramma Mac Mastery, eller om man hellre vill kalla det för Red Mask. Även ett bra gäng med Platinum Scalarer och ett bra gäng med Scalarer Black, eller svarta Scalarer då, finns i butiken. Corridoras, jag vill bara nämna det när vi ändå går förbi. Du har ett bra gäng med Corridoras Napuensis, även ett bra gäng med Corridoras Sodialis och ett bra gäng med Corridoras Venezuela Orange, ursäkta mig, Venezuela Orange. Det var flera, men det är de som jag har just här. Plati, Calico Neon och Röd Korall, båda väldigt intensiva i färgerna. Personligen tycker de är superfina. Svärdbärare, klassisk röd svärdbärare, även den superfin i färgen. Även en grupp med F1 faktiskt, Corridoras Matej. Här har vi en ytlevande fisk, det kallas för fjärilsfisk. Den landar den 10 cm, så jag vill ändå säga den största som är inne är ungefär fullvuxen. Finns också några få lite mindre individer. Också trevligt om man vill ha lite annorlunda vid ytskiktet i karet. Vi har även ett bra gäng med Pristella om man vill ha fin sällskapsfisk. Så lite stimmar, väldigt bra. Även Kongotetrar. Även de finns ett bra gäng, och vi har fyllt upp med norska flaggtetrar igen. Så de har vi också ett bra gäng av. Så det finns lite att välja mellan. Palettsiklider. De ska landa runt ungefär 11 cm och jag vill hävda att de flesta här är 11 cm. Bra mix mellan honor och hanar. De börjar färga ut väldigt, väldigt bra. Faktiskt inte 100% än, men det kommer alldeles strax. Vi har även ett väldigt bra gäng med Assistrus Gold, om någon är intresserad. Ungefär storlek medium, skulle jag säga. Älvbukar har vi, de som är lite större skulle jag säga ligger runt 10 cm. Så finns det lite mindre varianter här också. De ska upp till 17, så att vi inte riktigt är där, men de börjar komma upp och nu börjar färga och få sina färger väldigt, väldigt bra. Så det finns för de som är intresserade, och även Eliotticiklider då finns i modell liten för de som är intresserade. De börjar också färga nu väldigt bra, men ser de röda tendenserna blir blåa glittrandet här. Här uppe har vi ett relativt bra gäng med Saika-cyklider. Men vi har också väldigt, väldigt, väldigt fina utfärgade egyptiska munrubbare som simmar här. Inte jättemånga, men det finns fåtalet kvar om någon är intresserad av dem. Vi har även ett bra stim med jättedanio. Även de färgar väldigt bra, mönstringen är helt fantastisk när de simmar här. Väldigt, väldigt livlig stimfisk. Tänkte när de ändå visar upp sig, så har vi L235-erna, ser de där inne. Har cirka 3-4 individer av dem. Vi har även ett väldigt bra gäng med Corridoras Palliatus. Det är det man kallar fläckig pansarmal. Det finns det jättegott om, och även diamanttetren finns det bra om. Svart neontetra, silvertipstetra, kilflexlasbora. Vanlig neontetra. Rödmunstetra. Och även kardinaltetra, så jag glömde visa det borta. Men allt det finns inne i butiken. Vi har även fyllt växtkaren så att de är överfulla. Så att det finns växter för den som är intresserad av växter. Eller behöver. Sen som vanligt, kompletta akvariumpaket finns. Om det inte finns så är det beställt.
ända upp till 105 liter då, med bänk till de flesta. Foder, däckdekor, malgrottor, pumpa, filter, preparat, allt finns här inne. Tänkte även vi skulle ta lite ett sneak peek här bakom oss. För vårt nästa projekt vi håller på med, lite nya ställningar här. Kommer komma ut med mer information om det, men tänkte bara visa upp lite. Det kommer bli kanonbra. Stora rutter, mellanrutter, små rutter som vanlig ordning finns här. Stenarna är inte borttagna, de är flyttade hit. Så det finns väl påfyllt alla typer ni behöver. Vi har även bra gäng med diskusar. Vi har inte jättemånga altumskalarer, F1 är kvar. Vilket är förståeligt, de är superfina. Men det finns fortfarande cirkus 4-5 stycken kvar om någon är intresserad av det. Vi har fortfarande ganska bra gäng med L200A vildfångare då. Utöver att de är superfina så landar de ungefär runt 25 cm och de är faktiskt superbra på att städa bort specifikt alger då i faran. Och som ni vet då, A1 i L200A innebär ju en hajfin variant då. Så jag bara nämna, vi har även fått in lite fjärilcyklider, både guldvarianten och Electric Blue. Och de hanarna vi fick in var verkligen superstora och superfina i färgerna. Så ja. Ser ni dem? Jag vill bara visa upp det, de är verkligen helt fantastiskt fina. Sen tänkte jag passa på att påminna er också om att vi har dammfisk inne i butiken för den som behöver. Vi har både koi, ganska bra storlek på dem också. Vi har guldfiskar. Vi har slöjskärtarna, de börjar sina men då beställer vi bara mer. Red cap-varianten, lite butterfly red, lite teleskop, de som vill ha. Även gräskarpar finns. Och slutligen har vi guldider, ett gäng. Det var allt för denna vecka. Jag hoppas att vi ses i butiken. Och trevlig helg!